Don't walk.
Faccio qua! Det är ni som är Warfect! Ja, för helvete! Så är det! Tantar och Perkele! Gött det är det! Vi får... Öta lite mer kanske? Ja, det är fel! Ja! Nästa låt, The Resurrectionist! We'll be right back.
Yeah.
ska jag göra? Det är bra. Bra att jag tjockar nu. Mycket pickar. Det är inget. Jag går till lite goare då. Yeah.
förbannade! Sådde dig! Satan! Ja, det var ju lite förstört för er. Du somnade ju nästan. Är ingen som drog kraften här? Vad säger du? Vad sa du? Låt med choklad! Suffocate the shoulder! We'll be right back.
sett det? Det var en jättefajt. Ja, vi har mer låtar. Det är allting. Fan, det måste vara helt fäckra. Kom igen. Spåren är ju där. Bara attan. Okej, mannen är flod för helvete! Go! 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 Go!
Ja, för fan. Ni blir ju bara fler och fler, det är så jävla gött. Jag tar en annan öl till här om det finns. Ah, du har hittat en gamla! Jag blev riktigt orolig när man... Jo! Då tar jag en öl här sen om det finns. Nu ska vi köra Anatomy of Evil! Fantastiskt! Det är så mycket plats här fram annars. Ja, nu jävlar! Kom igen nu! Det är 080 kanter i denna. Nu är det annars bara... Kör! Kör!
kör vi. Drone Wars. We'll be right back.
klar? Ja! Ready! Sätt dig bara, Marke! Take it off! Kul! Åh, drar! Det skulle vi inte dricka gärna för. Men nu kommer det i alla fall. Och som sagt, tycker att det är gud? Sponsor oss gärna genom att köpa allt. Vi har platta! Så kan vi äta nästa månad också. The Print!
Hur super vi? Är det? Nu får ni fan äppa upp er på drickandet, det är ju för jävligt här. Nej! Är det någon som har åkt ut än? Ja! Oasis! Oasis. Nickelback! Tack så mycket! Tusen tack!